like a shadow knight. What? What father? What? What? Välkomna till en ny video här på kanalen. Och det har kommit massa nya uppdateringar på Fortnite. Vi har bland annat den här första som kanske är den största liksom, shopping carts. Alltså kundvagnar finns tillgängliga på Fortnite. Man kan vara själv och åka runt i en kundvagn, eller så kan man vara två stycken. En knuffar, den andra sitter i. Den kan bygga, den kan skjuta, den kan göra lite alls möjligt. Så jag tänkte att vi ska gå in och leta efter en kundvagn i ett game. Och sen ska vi även ta och kolla igenom lite andra grejer som har hänt i den här uppdateringen. Vi har de nya game modesen. Vi har team of 20, alltså 20 mot 20. Alltså, eller 20 mot 20 mot 20 mot 20 mot 20 blir det kanske något sånt där. Sen har vi även blitz i squads och solo. Jag var inte så jättestort fan utav blitz. En del tycker om det väldigt mycket. Jag vet inte varför jag inte gillar. Jag vet inte, jag var för dålig eller någonting. Vi får se, det är ändå ganska nice att det är tillbaka. 20 mot 20 har blivit uppdaterat också, så det kanske är nice. Sen har vi även skinsen, tror jag. Vad var det? Det var någonting. Just det, när man ska köpa ett skin så kommer det upp så här backblingen, att man ser backblingen på skinnet, så kan man se med utan och sen kan man se med. Så en liten cool feature de har fått där. Ingenting nytt annars i shoppen. Men det har kommit, det har kommit typ svampar. Ni vet att det har lagts till äpplen, det kanske ni inte vet. Men det har lagts till äpplen på spelet. Liksom att man äter ett äpple så får du 5 i health. Det finns äpplen vid vissa träd och nu finns det även svampar. Och äter man en sån, eller consume eller vad man ska säga, då får man 5 i shield istället. Så ganska nice, om ni inte visste om det så är det ganska grymt. Sen har de även uppdaterat kartan på vissa ställen. Jag tänkte att idag ska vi bara ta och kolla igenom alla uppdateringar. Vi ska inte göra något såhär, alltså det kommer inte bli något bra game eller något sånt, utan vi ska bara checka in alla nya uppdateringar. De har gjort lite nytt vid Loot Lake och på en del andra ställen, så vi ska bara checka det. Jag tänker att kundvagnarna borde ju finnas i Retail Row. Och alltså liksom, här finns massa butiker. Det är liksom perfekta stället för en kundvagn att vara på, om ni fattar. Wow, inget vapen där. Shit. Tar. Varför öppnar ni inte kistan på en gång för? Han har bara en hunting rifle. Dö. Han ska vara död. Där har vi han. Nice. Vi får upp en hunting rifle. Ingen kundvagn, ingen kista här än. Men vi har lite minis. Har inte jättebra vapen. Men det är lugnt. Vänta, här är ju kundvagnar. Vänta, man kan köra den här. What? Vad fan är det här? Det går ju inte att styra den. Left control, switch seat. Nej. Tjena. Vad är det här? Shit. Oh, så kan man åka snabbare så här. Vänta. Om man trycker så här så åker man fram. Om man trycker på space åker man framåt. Alltså det här är ju så troll. Vad är det här ens? Det är svårt att styra den. Herregud, vad? Det är inte så bra om man är själv bara. Hallå. Den försvann. Ja, det är lite coolt, men kanske inte det bästa om man är själv. Om vi säger så. Det går ju inte att kolla åt sidan ens. Wow. Låt mig vara här. Jag tänker om jag hade fått typ en kill. Jag vill komma upp här på något. Jag vill upp här. Hej! Nej, det är en jetpack här, Jag har ingen ammo. Fuck. Fuck, vi fick ju! Vi fick kundvagnen och sen var det bara kaos, jag fick inte upp shotgunen. Jag hade förmodligen ändå dött. Men det var första testet på kundvagnen. Jag vet inte, den verkar ganska meningslöst om man är själv. Och jag vet inte egentligen hur bra den är om man är flera.
Men den var lite rolig ändå. Det måste jag säga, det är lite troll. Om någon kör den andra kan skjuta. Det är lite kul. Man rör sig ändå lite snabbare om man liksom så här, tar fart och sånt där. Så det kanske är något att ha. Jag vet inte. Skriv en kommentar vad ni tycker. Och nu är det så, jag vet inte exakt alla ställen de har gjort om på spelet kanske. Men jag kommer ta med dem som jag liksom har sett idag när jag har spelat. Det kommer säkert komma mer. Ni kan ju skriva i kommentarerna också. Det första är här. Bredvid Fatal Fields har de ändrat hur det ser ut här. Nu ligger kissorna bara liksom på marken. Förut var det en lastbil här och nu verkar det som att de är på väg bort helt enkelt med alla Hoprocks som är borta. De håller på att flytta någonting, jag vet inte riktigt vad det är de planerar. Men ja, det är på väg bort. Kisterna här är kvar dock, som tur är. Vi får en chug-jug. Och sen så, ja, ni ser, lastbilarna, de är på väg bort någonstans. Så jag tänker, vi kan ju ta och följa de här lastbilarna om man nu kan ta och göra det. Här är det Hoprocks. Så vänta, vi gör så här. Vi tar en sån här först. Och sen så tar vi och följer spåret, eller vad man ska säga. Okej, vi flyger iväg och jag tror att, ja, där är de bilarna. Jag vet inte, vi följer väl vägen bara helt enkelt. Det här är ju ingenting nytt, de här har funnits här innan, inget särskilt. Vi får ju hålla ögonen också efter svampar. Jag tror de har större chans att komma här borta, bara för det är lite mer skogsområde. Där nere är det en kille också. Vi har inte jättebra vapen, men vi får väl göra det bästa situationen. Ser han oss eller? Han verkar inte spela. Okej, vi åker vidare bara. Där uppe är en också. Vi har inte tid med det här. Vi har inte tid med det här. Ni vet vad vi ska göra. Här har vi först, liksom när vi ser de här bilarna igen. Här har vi nästa ställe liksom på mappen. Alltså det har inte hänt någon liksom förändring riktigt. Men det är återigen en sån här skum bil. Det är liksom en, jag vet inte vad det är. Agentbil eller någonting. Och de här lastbilarna. Med Hoproxy som transporteras någonstans vidare här. Jag tror det kan vara mot det där laboratoriet. Vi kommer inte kunna liksom utforska mer. Jag kan ta och kolla liksom om man ser någonting mer sen. Och så klipper vi in det här. Annars så är det liksom ingenting mer man ser. Men lite kul ändå. Och jag vet inte riktigt vad det är Fortnite planerar här. Med att liksom ha bilarna som åker mot laboratoriet. Alltså liksom, vad är det som händer? Vad är det som händer på mappen? Skriv en kommentar vad du tror liksom allting handlar om. Varför flyttar de allting? Varför gör de som de gör? En annan förändring som de har gjort på mappen. Oj, nu hörde jag lite skott härifrån. Det är någon som skjuter hitåt. Vi tar och ignorerar dem så länge. De är i stormen. Jag kan ta dem sen. Men det är alltså här inne på Loot Lake har de gjort om hela det här huset till något sorts discoställe. Och jag vet att om man är en hel skåd och dansar där alla fyra så kommer den där kulan åka upp liksom i luften. Så det är lite nice de har gjort om det här helt. Vet inte varför de har gjort det till ett discoställe. De kanske tyckte att hamnen behövde lite mer disco eller någonting. Vet inte exakt hur de tänker. Vi tar och går vidare. Okej, bra jobbat. Hej då, gubben. Men här skulle man ju bara åka och kolla lite och då träffar man på en sån kille. Ja, mycket fint. Här finns det lite äpplen som sagt, om ni har missat det. De var ju för sig för någon för ett tag sedan i uppdateringen, så de är inte helt nya. Men jag kan ta och visa dem då. Jag har inte hittat några svampar ändå. En annan ny grej är de här posterserna. Det finns på Omega och sen finns det på den blåa också. På ett ställe vid Dusty. Och nu måste jag skynda mig här nu, för nu kommer stormen. Och jag kan vara kör. Den tar bara en i och för sig, så det är nog lugnt. Jag hade kunnat springa. Men de där posterserna som ni såg där, nya också, finns den vid det här berget. Jag kan, kanske kan ta och visa det här sen. En blå poster dock. Vet inte vad det betyder riktigt. Men det kanske är någon sorts filmposter. För alltså, vet ju ändå om att det här temat är lite så här filmtema. Det är ju inte bara det här med action och superhjältetema, känns det som. Utan det känns lite filmlikt också. Så kanske något sånt, vem vet. Och här såg vi en stumme till och han hade en medkit. Nej men vad trevligt att vi hittar folk som kan hjälpa oss på vår resa, eller vad man ska säga. Tack så mycket för det där medkitet, det var precis det jag behövde. Nu vet jag inte om jag kan visa så mycket mer nytt just i liksom den här delen eftersom det inte är så mycket kvar av mappen. Vi kanske ska gå och kolla där borta i och för sig om det har hänt något nytt. Jag har inte kollat där än.
Men annars har det nog inte hänt så mycket retail. Förutom då kundvagnarna, men det har jag redan visat här. Så det är inget nytt. Vi kan ta en kundvagn dit faktiskt. Få lite så här, två flugor i en smäll. Så vi ska se här om vi kan ta och... Nej, dit kunde vi inte åka. Du får backa lite. Kom igen. Alltså de är svåra att styra, de här rackarna. Alltså. Kom igen då. Paddla på. Paddla på. Tryck. Vänta, det står ju push, tap. Då ska den åka. Jag krockar ju bara hela tiden. Det är skitstörande. Kan ju inte styra de här. Vi har 50 sekunder på oss. Skynda dig. Skynda! Alltså det är... Jag har inte fått till det med de här. Alltså, det måste jag säga. Jag är helt värdelös. Okej, vi ska kolla här nu. Vi kollar om det händer någonting här. Mm. Inte något jättenytt egentligen. Det är väl ungefär likadant som det varit förut, va? Jag tror det. Så ingenting nytt där. Bilarna, de skumma bilarna är där liksom. Och sånt där. Så nu vet jag inte riktigt vad mer jag ska visa. Men vi får väl kanske ta och spela färdig gamen nu. Eftersom vi på något sätt... Eller vi är ju kvar. Vi har ju bara sprungit liksom runt hela tiden. Vi har inte gjort någonting. Vi har bara sprungit runt och letat efter nya grejer. Så nu är det bara 5 pers kvar och vi kommer säkert dö. Men det var det värt. Vi tar och skjuter ner den här. Jag vet inte om någon är kvar där ens, men... Jag tror inte någon är kvar här uppe. Det lär vi få reda på nu. Nej, det var det inte. Så ingen kvar där. Vi har en sniper. Det är värt att ta upp den här ens. Vi kan ju faktiskt ta och vinna alltihopa. Vi tar upp sniper, varför inte? Vart är alla? 5 pers kvar. Ingen är kvar här. Där borta en. Död. Tack så mycket. Vi lever fortfarande. Alltså den här matchen är så loll. Jag har verkligen inte försökt någonting. Nu är det någon som har ögonen på oss dock. För första gången den här matchen så är det någon som har liksom koll och sett oss. Åh, vi får en fin träff på honom. Ja, jag vet inte. Vi kanske ska in i cirkeln bara. Han bygger upp sig. Låt han göra det om han så gärna vill det. Vi går vidare. Folk bara bygger torn. Så tråkigt alltså. Ja, vad är 4 pers kvar. Jag tror alla typ sitter i ett torn. Och kampar. Så vi får väl ta och göra... Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Det har inte blivit något nytt på mappen här. Så jag kan inte visa det här. Men skitsamma. Inga svampar eller någonting, va? Nej, tyvärr. Nu är det fighter borta. Och där uppe krigar de. Jag skiter i dem faktiskt. Så går jag för den här i tornet. Hmm. Det är ett jävla torn han har där. Vi försöker skjuta ner det. Varför inte? Varför inte? Hoppas han inte märker oss. Din dumma jetpack. Ja. Jag vet inte, är det värt att ta upp jetpacken ens? Vi gömmer den lite här så länge. Vart är han? Vart tog han vägen? Det var väl någon där borta? Där borta. Träffade han en gång. Det var okej, det är bara de kvar. Soft. Soft, soft, soft. Så de är här borta allihopa och softar. Så där gör man om man vill skjuta ner han.
tar vi vår buddy då. Grabben, jag såg att du var här. Jag vet att du är någonstans. Kan du inte bara komma fram? Där då. Okej, så vi går och vinner den här matchen på något sätt. Jag gjorde ingenting, men vi vinner. Och då kan vi ta kanske... Vi har några mer grejer att kolla in om jag inte redan har visat det. Bara för att jag kanske tar och avslutar med det här klippet. Nej, jag hittar tyvärr inga svampar. Jag vet inte, jag ber om ursäkt för det här, men jag vet inte exakt vad de är. Och jag har inte hela dagen på mig att leta. Här har vi lite mandage, det är nice. Men vi tar och kollar in meteoriten vid Dusty, den har ändrats. Och sen då den här posten på berget vid Dusty. Det här var nytt också, det har inte jag sett innan. Jag har inte varit här i Dusty. Det har börjat växa träd. Och grönt nere i Dusty. Det här betyder väl att det här stället kommer, ja, kanske bli fint igen, som det var förr i tiden. Sjukt nice ändå. Och här har vi då stenen, så nytt på Dusty gånger liksom två. För så här har man inte sett innan i stenen, det är någon sorts metallgrej inne i den. Jag tror inte man kunnat se det innan, i alla fall inte så här mycket som man ser nu. Det här ser ju nästan ut som en robot eller något liknande, jag vet inte riktigt vad det ser ut som, men satt, jag vet inte. Vad det är? Vad tror ni det kan vara? Vad tror ni det här är? Skriv i kommentarerna. Jag har bättre skriva mycket i kommentarerna, men det är mycket nytt som har hänt också faktiskt, så... Vad är det? Jag är ändå lite glad att liksom, det verkar ju som Dusty kommer bli normalt igen. Eller innan var det liksom platt, det var grönt överallt. Ni ser på mappen här har det också blivit grönt, vilket är lite sjukt. Det har inte jag tänkt på innan. Men riktigt nice ändå, det gillar jag. Vi går och kollar upp här på det här berget nu. Det ska vara... Lite ändringar här, om jag inte, eller nej, inga ändringar, men det ska vara en poster som jag är intresserad av, så lite upp här och kolla, jag tror, där sitter den, man ser den lite grann typ. Så, vi börjar bygga bara, och så får vi ta och göra så här typ. Här har vi den andra postern, så ni kommer ihåg den onda postern borta vid containerna. Här är den liksom goda kanske eller någonting. Jag vet inte riktigt vad de här, vad det här betyder. Att man kanske ska rösta på någon. Det kanske är någon, eller så är det filmaffischer. Var det någon som hade skrivit, såg jag på Reddit. Så jag vet inte riktigt vad det kan vara. Men där har ni dem i alla fall. Kanske finns mer över till liksom mappen som jag inte har sett eller hittat ännu. Skriv det i så fall i kommentarerna också. Så jag vet inte, det var ju nästan alla nya grejer. Förutom då... Svamparna som jag inte hittade, och jag hinner faktiskt inte sitta och leta så jättemycket längre, utan det får bli så här. Jag vet inte, vad tycker ni om den nya uppdateringen? Det var säkert en mer grej som jag missat, men vad tycker ni om det som jag har upptäckt hittills i alla fall? Ni får det så bra i alla fall, hoppas ni tyckte om videon, lämna like, prenumerera om du är ny för att inte missa någonting, och bli en del av Cactus Squad, Team Cactus, Cactus Gang, allt det där, ni är bäst, jag älskar. Vi syns i nästa video. Ha det!